Hej och varmt välkomna till ett nytt gött avsnitt av podden Dreamcast. Jag heter Louise Wallerstedt och jag är dagens host. Dagens tema är fortsatt Matteus 25, vers 35-40. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Och jag var i fängelse och ni kom till mig. Och idag är vi på delen främling. Jag var främling och ni tog emot mig. Och dagens gäst är ingen mindre än hjärnan bakom podden. Mannen, myten, legenden Daniel Rissai. Hej! Hej! Välkommen! Tack så mycket, det är kul att vara här idag och dela lite grann av mitt liv faktiskt. Jo, vi har ju bestämt att vi ska dela upp ditt vittnesbörd i fyra olika delar, Daniel. Mm-hmm. Och första delen har vi valt att kalla Daniel 3-14 år. Skulle du vilja börja berätta den delen? Ja, jag levde på en sånt otroligt bra och dålig plats faktiskt, som jag kunde inte kontakta med folk, för jag tänkte nej, de är iranska, jag är afghansk, jag kan inte kontakta med dem på grund av vi har samma språk, om ni vet inte. Vi har deras gamla språk som heter Dari faktiskt, och okay. Alla deras gamla böckerna, romanerna är skrivet på Dari faktiskt. Och nej, alltså det var lite konstigt. Allt som jag gjorde är konstigt. Allt som jag gjorde, alltså, de tittar på mig. Ibland vissa av dem kommer till mig och säger du är afghan, du är... Jag vill inte nämna de orden av vad de sagt till mig och vad jag var hård. För att när jag blev troende, jag förlåtade dem. Och sen åren gick efter varandra. Och hände min stor händelse i mitt liv faktiskt. Jag har blivit 8 år gammal. Jag sätter min pappa ramlat ner och jättesvårt för honom att andas. Han sa hela tiden min bröst, jag har så ont på brösten. Och då jag hörde sämsta nyheter i hela mitt liv. Och då var det att han fått cancer och han får bara 4 månader till lever, alltså max. Och han dog alltså. Och det är jättemörkaste bit av hela mitt storyline var i detta, som han dog. Mm. Min pappa dog och jag var 8 år gammal. Jag tvingades sluta halvdag går i skolan, halvdag jobbar med mina bröder. Alltså. Mm. Och... Oj, började du jobba när du var 8 år? Exakt, halvtid. Oj. Och sen, definitivt jag kände mig främling, även om hemma hos mig själv. Även om jag har jättefin familj. Mm. Vi har varm familj, fantastisk familj som vi samlar ihop. Vi har gladhet, vi lagar mat tillsammans, fast ändå jag kände främling alltså. Och sen innan skulle vi bestämma att jag skulle dela mitt vittnesbörd. Jag tänkte att gå och kolla egentligen vad betyder den orden i själva svenska alltså. Mm. Jag sätter bara en och betyder som den som en person som är ny, kommit nytt någonstans, som känner ingen person. Jag frågade från 2-3 svenska kompisar som jag har och de sa samma sak alltså. Jag tänkte ursäkta mig, för mig är främling även om någonstans som jag känner folk, ändå jag känner främling. Och det handlar om också att jag har förut när jag kom till Sverige, min psykolog sagt att du har depression. Det är inte konstigt, du känner så. Det var mitt liv så. Jag började jobba. Jag var 8 år gammal och jag var 9 år gammal. Jag bestämde att nej, jag vill inte gå i skolan mer. För skolan har ingenting nytt för mig. Mm. För att jag är inte välkommen till samhället. Om jag ska bli någon dag ingenjör, jag får inte jobba ens i Iran. Och då jag tänkte nej, varför jag gör så? Bättre jag jobbar alltså. Och när jag började jobba alltså, det var lite bättre tid för mig, för att jag slutat fundera alltså. Vad är främling, vad är inte främling? Jag var 9-10 år gammal, jag hade mycket pengar redan då alltså. Och
gick runt omkring fortfarande samhälle och var mot mig och de tänker att nej, du är afghan och så och så och så, balabala. Jag vill inte tjata så mycket på det här punkten, alltså till jag blev 14 år gammal och jag tvingade lämna Iran för att det var en stor risk att de tillbaka mig till mitt hemland Afghanistan som jag inte var säker på den tiden. Vad hände när du bestämde dig för att liksom inte gå i skolan mer? Vad hände då? Det hände ingenting med min... Men vad gjorde du? Efter detta, jag gick och jobbade. Min familj hade en företag som vi jobbar med kakla utan hus. Okej. Vi gjorde det snygg i huset som en frisör som gör mot folk, fast vi gjorde mot husen. Okej. Ja, och där jobbade du tills du var 14 år då? Exakt. Okej. Och vad hände sen? Nu är vi inne på del 2 och yes. Den har vi valt att kalla Daniels resa. Exakt. Här är du 15 år. Jo, jag var 15 år gammal faktiskt som lämnat Iran och börjat mitt resa faktiskt. Och jag hamnat i Grekland, Aten. Är du varit någon gång där? Jag har varit i Grekland, men jag har inte varit i Aten. Oh, det är en fantastisk stad. Det finns allt som historia. Jag vill inte, jag inte, jag, alltså, vad heter den? Jag vet inte, hoppar vi över det? Alltså, fast du hamnade i Aten. Exakt. Yes. Och för att mina pengar är slut. Jag hade inte pengar att komma vidare. Nej. Och jag tänkte, vad ska jag göra? Alltså, jag hittade ett svart jobb. Börjat jobba lite grann där borta och en dag när jag var ledig alltså, jag stickade iväg för att jag var så trött alltså från livet, alltså varför jag måste fastna på här på dessa land, alltså som jag kan inte prata, jag kan inte kontakta med folk, och det andra punkten så jag känner så mycket främling i mitt liv. Även om mina kompisar var med mig. Vi hängde med varandra. En gäng som kommit, som vi alla har samma problem i Iran. Vi tvingas springa därifrån. Mm. Och vi tittar på varandra. Och så säger man, nej, jag tycker inte om livet. Vad håller jag på? Mm. Jag var på en park som heter Victoria Park. En så liten park som sägs som var Brusparken. Alltså. Okay. Det är nästan man kan säga centralvarigt. Alltså. Mm. Och jag var svettig. Jag var smutsig för jag bodde på en park som heter Alexandra parken, exakt. Det var 200 meter från den Victoria parken var. Vi bodde på en i en park. Exakt, i en fält alltså. Och jag var smutsig på den dagen, jag var hungrig. Jag hade pengar, jag skulle kunna köpa mat, fast jag orkade inte, jag var hopplös. Och jag var en sån ungdom som känner alltså med sin allt främling. Jag var en sån person. Och jag kände någon hand på min axel faktiskt. Och jag tillbaka. Och det var roligast, det var en persisk hälsat på mig. Och precis jag springer från dem. Fast en persisk kommit hälsat på mig. Jag säger, hej Daniel, hej. Hej broder, hur är läget? Ja, bra. Och jag säger, är du flykting? Alltså, du är på väg till Europa? Alltså, ja, det är jag alltså, faktiskt. Han sa, vet du vad? Jag jobbar i en ställe som du kan komma och följa mig och duscha där borta, tvätta sina kläder och käka lite mat om du vill hänga med de andra. Och jag tänkte, men vem är han faktiskt? Kommer från någonstans i himlen? Alltså, på den tiden var jag inte troende. Jag är inte ens tror på muslim. Nej. Jag tror på någonting. Jag tror på mig själv bara. Det här var alltså i Aten. Exakt. Där du hade väldigt också svårt med språket. För exakt. Ingen pratade ditt språk. Nej. Och så kommer den här mannen och lägger handen på din axel. Exakt, exakt. Wow. Ja. Och sen, vi gick alltså... Vi tagit där borta, de har ett spårvagn, de har metro. Just det. Vi tagit metro till en annat hållplats som heter Ammonia. Okej. Och vi gick på en hus och han sa, jag jobbar på den husen. Och jag tittade husen upp och sa, när man, va?
10 våning. Vad jobbar han med egentligen? Han sagt ingenting till det som vi kommit fram med. Mm. Och vi gick och jag sett vi gick på hissen. Mm. Och jag sett att han trycker på våning 9. Namman. Han är en playboy eller vad ska jag göra? Han med mig alltså. Det var ensam helt och hållet. Mm. Usch, vad läskigt. Alltså, det är sånt som jag älskar ibland med livet som har stress. Mm. Och sen vi gick upp och han öppnat dörren för mig. Vi gick in. Alltså, jag sett att det finns mycket stolar och våning upp som blivit 10:e våningen. Runt som en altare varit som fast mitt i taket borta. Mm. Vet du vad var där? Nej. En kyrka. Nej. En konstig, alltså, jag sätter korsen framme och det var alltså ett kors. Ja, alltså i scenen alltså längst in och jag tänkte va? Var någonstans är vi? Alltså nej, jag var rädd att berätta vem är jag och vad jag gör för jag tänkte ska du komma in bara och tvätta kläder och sådana grejer går utan att du känner att vi, alltså utan att jag säger att det är jag från där, jag är från där. Mm. Jag skulle bara hjälpa dig för att jag tänkte. Och jag, när jag jag är troende, jag läste Bibeln och Gud sagt till mig att du måste sticka från England. Mm. Och det här mycket folk är på den staden behöver hjälp från dig. Mm. Och du är en av dem som jag fiskat. Ja, just det. Och det var jag en av dem. En människofiskare. En människofiskare, exakt. Och sen jag gick och tvätta kläderna och duscha mig och käka lite mat. Och sen efteråt kommer andra folk, så flyktingar innan mig, kommit okay, här. Ja. Och vi hälsat på varandra. Ja, det här är så okej. De är idiot. De känner inte mig. De har släppat mig in i huset. Tvättat mina kläder. Jag har fått låna duschen och duscha mig. Och jag käkar mat. Jag skulle gå ut och äta mat. Det kostar 4 euro. 5 euro för mig. Mm. Fast nej, de är idiot. Jag ber för ursäkt för min språken. Jag är ärlig. Allt som jag tänkte på den tiden jag säger. Alltså. Jag förstår det. För jag tänker att du har väl inte heller mött den sortens människor innan. Som bara tar emot dig och vill hjälpa dig. Exakt. Du bodde ju liksom i en park. Exakt, exakt. Men och sen och så gick jag lite grann efter 4-5 månader, då blev vi sommar alltså. Och då kom mitt... Men bodde du där då? Nej. Nej. Vi får inte bo där. Nej. De hjälpte oss tisdag och torsdag där borta så okay. Du kunde komma in och käka mat om lite du bor som exakt här, som arbete som vi har. Mm. Fast lite mer specifika fokus på främling folk som flyktingar och såna grejer. Mm. Och sen jag sett en tjej, en afghansk tjej som kommer, det skulle dela vittnesbörn och det, hon kommer från Sverige. Wow! Hon kommer från Sverige, en afghansk, jag var så. Jag var på båten, du vet, alltså, från Izmir till Mytilini. Det finns den närmaste öen till Turkiet. Okay. Flyktingarna som kommer där. Ja, just det. Hon sa, jag var på båt, en luftbåt. Mm. Som är standard är för 5 personer fast de fyller med 25 personer på som båt. Jag var med också på den båten. Mm. Och hon sa det blev trasigt, våran båt motorn fungerar inte. Vi var exakt mitt i havet, exakt på gränsen. Om Turkiet polis, gränspolisen har kommit tagit oss och de kunde skicka tillbaka oss till vårat hemland och såna bla bla. Och jag sa Allah kan inte hjälpa oss. Jesus, just nu vi är här. Jag hörde att du hjälper folk. Hjälpa mig. Mm. Och från ingenstans en person sagt, jag kan motoren, jag kan. Mm. Kommit in och börjat i stad att pissla lite. Efter 5 minuter motoren kommit på gång. Mm. Och de kunde komma in i marken och när hon flyttade till Sverige hon fått bestämt att det skulle följa Jesus. Mm. Och hon sa, just nu jag är framme och vittna det som Jesus gjorde för mig. Mm. Och då var så att jag tänkte, var du Jesus? Det var själv som kunde klara den, jag kunde simma. Så jag tänkte, alltså, du tänkte att det var trams? Ja, alltså, mer eller mindre. Alltså, det, och sen, när vi sagt till Resa, han heter Resa. Mm. Och sen jag gick just Resa, alltså, Resa hej då. Alltså, han sa, samlade du pengar? Skulle du gå vidare? Ja, jag jobbar lite grann. Jag har lite pengar som jag ska vidare. Vilket land du ska gå? Sen, jag vet inte.
Jag har ingen så mycket plan. Jag ska bara springa från Iran och Afghanistan. Mm. Jag vill helst gå så norr eller väst bara. Mm. Och han gav till mig en SD-minne. Sådana mikro-SD-minne. Mm. Tyvärr jag tar bort denna. Mm. Och en jättefin bibel på persiska. Fast också tar bort denna. Och vi kommer på den punkten varför jag tar bort denna. Så. Mm. Och sen när jag skulle säga hej då, jag var ensam på den husen i kyrkan, alltså. En gång kommer bilderna, alltså hur de var snälla åt mig och de bjudat mig med mat och en ställe som jag kan tvätta mig och sådana grejer. Jag tänkte, okej, jag ska gå vidare. Och jag har kommit hela vägen upp till jag vet inte, det var juni, juli, någonting sånt varit. Då lämnade du Aten. Exakt, kommit hela vägen med buss, taxi, tåg och mest promenerat. Oj. Jag är en promenerad kille faktiskt. När du sett hela min resa promenera faktiskt. För jag måste spara pengar än alltså. Och när jag kommit i Tyskland, jag vet inte vilket månad varit och vilket stad, jag tror var Monchan alltså. En jättestor park, vi sovit på park alltså, vi hade med filt med sig och sådana grejer som var lätt att bära också. Och vi var där och sovit på gräsmatta och vi var fem personer, fyra sovit och varje två timmar, en timme vi switchade oss för att vi vill inte stanna i Tyskland. Nej. För att om tyska poliserna tar oss och då vi måste ansöka asyl i det här landet. Fast när jag kom till Sverige jag hörde att det var frivilligt om polisen skulle ta er, de tvingar inte er ansöka här. Och i så fall jag kunde inte sova, jag stannade med min kompis och tände en cig. Och tänkte, livet är så svårt. Och vi har ingenting alltså. Och han sa, ja, vi har ingenting. Och så jag sätter två tjejer och en kille sitter andra hållet och dricker bärs. Bärs eller bärs, jag vet inte. Alltså. Och sen den killen kommer hos mig. Han kommer fram till dig? Fram till mig. Börjat prata först tyska. Han var jättefull. Så han börjat prata engelska. Så jag pekar på min kompis och säger, han kan engelska. Vilket tur som han var också vaken alltså. Och han pratade alltså, varför ni är här, varför ni sover inte, varför ni går inte hos er själv, har ni inte lägenhet, hus eller någonstans, kamp? Nej, vi har inte tyvärr, vi är flyktingar alltså, vi är helt hållet främling här och vi ska gå vidare. Han tittar på oss och sagt att jag önskar bäst för er och han sticker därifrån. Det var inte 10 minuter, 5 minuter sittat med, med sina kompisar och sen stickade iväg. Och när han kommer tillbaka, han hade två bärs för oss. Och en 10 euro faktiskt. För oss. Som han sa, gå och köpa lite mat för frukosten när det blir morgon. Och han pekade vilket affär ska vi gå och bli billigare. Och så senare jag kommer på den punkten. Senare jag kommer på den punkten, för den punkten jag ska lämna precis nu. Och vi bara tänkte, vad härligt, vi får en bärs per person och 10 euro. Vi tänkte inte på det för att vi hade så mycket stress och hur ska vi klara oss. Och två av oss skulle gå Frankrike, en av oss skulle stanna i Tyskland. Jag tänkte, jag och min kompis, vad ska vi ta väg alltså? Och till sist alltså, vi bestämde alla vi går åker till i Sverige. Från Tyskland till Sverige. Vi köpte biljett till Hamburg och vi köpte därifrån biljett till Köpenhamn och därifrån köpte vi till Malmö. Wow. Och min resa blev slut där egentligen. För jag känner att Sverige blir mitt hem just nu. Och det betyder inte att jag fortfarande livet reser fortfarande kvar för mig som en troende. Fast det här är punkt 2 i slut faktiskt. Jag tänker att under den här resan när du är mellan 15 år till 16 år så visar ju sig
Gud visar ju sig för dig på olika sätt. Exakt. I olika människor. Exakt. Du kanske inte har förstått det. Exakt. Men han är ju en gentleman Gud. Han står ju liksom, han står ju och väntar på dig. Ja, det är fantastiskt faktiskt. Ja, det är det. Ibland folk, mina kompisar, säger: nej men Daniel, kommer du från Iran eller? Sorry, kommer du från Iran eller Afghanistan? Mm. Alltså, jag vet inte heller. Jag vet inte varför han kommer, fast jag vet att jag kommer därifrån, där uppe. Mm. Mm. Som är angel alltså. Och jag tror det är så, Gud tagit mig därifrån som får upp faktiskt. Jo, men det känns ju verkligen så. Alltså, han har ju verkligen visat sig i olika människor och i olika platser. Exakt. Men vad händer sen? Vi har ett tredje kapitel av den här spännande historien. Exakt. Och den har vi kallat I mörkret. Så jag antar att det är ganska mörkt. Definitivt. Mm. Det kommer jag när jag var i Sverige. Då flyttar ni alltså till Malmö. Exakt, första gången. Okay. Mm. Och sen när jag ansöker asyl hos Migrationsverket i Malmö, och de bestämde att vi ska bo i, eller Göteborg kommunen ska ta hand om oss, och vi skickade oss till Göteborg. Och jag första grejen som jag gjorde på den tillfälliga boende i Malmö, kastat ut tyvärr den minnen. Den mikroester. Ja, just det. Det som du fick. Exakt. Mm. Och jag lämnar boken på rummet. Jag tror den boken kan hjälpa någon annan. Jag vet inte. Ja, och sen det var en... Jag kom tillbaka. Det var en dag som jag tillbaka från en samling som jag träffat mina kompisar någonstans i stan. Och jag tvingade byta mitt spårvagn alltså, i Brustparken. Och jag kommit mot spårvagnen och jag sett en dam som pratat om Jesus och Gud älskar alla, och hon var en sån typ av evangelist person. Mm. Och hon fångade mig och sa: ursäkta mig, ursäkta mig broder, är du troende? Jag sa: nej, jag är inte troende på det här sättet alltså. Och sen hon sagt: vill du bli troende? Jag säger: nej, jag är inte ens... Ja, nej, jag vet inte. Jag vet inte. Och hon sa: om du vill, du får behålla. Vilket språk är din modersmål? Jag säger: persiska farsi, som vi kallas. Okej, okay. Där du är bok. Ta detta, läser detta. Ja, vad är det för bok? Det var en bit av... Inte en bit, hela Daniels bok. Okej. Okay. Daniel i Bibeln. Ja, Daniel i Bibeln, gamla testamenten alltså. Just det. Och hon sa: om du vill mer fråga, om du vill ha bli mer intresserad över den tro som vi pratat just nu med dig, kom i Smina kyrkan. Vi befinner sig i Hagagatan 3. Mm. Du kan ta på, hoppa av på, du kan ta blabla spårvagnen och hoppa på den hållplatsen och då kommer direkt in. Mm. Och säger: okej. Tack så jättemycket, men jätterespektfull jag matade henne. Och sen jag kommit hem och jag rådde inte den boken typ 2 veckor. Nej. Och efter 2 veckor jag tänkte alltså: nej, jag måste läsa någon bok, så någonting som kan sova alltså. Mm. Och jag tänkte: nej men jag har en persisk text i så fall, jag kan läsa alltså, så lätt utan tänker vad betyder en ord och sådana grejer. Mm. Jag öppnade detta, börjat läsa. Det var en person som heter Daniel. Hela berättelsen som finns i gamla testamenten. Allt är skrivet på den. Jag tänkte, det var cool. Mm. Det var en cool roman. Mm. Och jag lägger tillbaka. Och det hände hela tiden. Typ, den hände, jag läste den boken typ 8 gånger. Eller 7 gånger. Någonting sånt. Så jag tänkte, jag läser bara som roman som jag kan sova. Alltså. Mm. Och det 8:e gånget. Eller var 9:e gånget. Jag var så irriterad och jag kände så mycket främling och allt, jag blev arg på allt. Jag tänkte att jag ska läsa den boken. När jag började ta som vanligt första sidan. När jag kommer inte texten exakt vad står där, och sen kommit en bild i Aten och det finaste huset. Mm. Det var en... När du var i Aten. Exakt, i den kyrkan som för första gången som jag träffat Jesus. Mm. Som Jesus bjudit mig i sin hus.
tänkte, ja, tror jag på den? Eller jag kommer tro på den. Okej, okay, jag vet var lägger den. Jag kommer sova. Imorgon jag går och pratar med någon där borta. I Smyrnakyrkan. Exakt på persiska delen. Och jag somnat och nästa dag vaknade. Jag gick i skolan. Jag, på den tiden jag hade, gick på språkintroduktion årskurs 9. Okay. Som jag skulle switcha till första år gymnasiet. Mm. Och jag var tung lektionerna hade. Jag tänkte att jag ska gå där borta och prata med någon där borta som jag tänkte att jag ska, de säger samma sak som den personen som träffade mig ut förut säger. Alltså jag gick där och de pratade med mig och de sa om du vill mer information du kan fråga från mig och sen du är välkomna på tisdagar, onsdagar och jag tror det var måndagar också var med. Mm. Vi har undervisning i, som en klass, som en utbildning, någonting sånt. Och torsdagar vi har gudstjänst på våran språk på persiska. Du är välkomna att komma här. Och jag började komma här och lyssna på de som undervisat och händelserna i Bibeln och och sen efter detta så alltså, jag vet inte exakt om dagarna alltså, en dag jag blev så ledsen på mig alltså, att jag sa till Gud jag blir så trött från livet. För första gången sa Gud jag blir trött på livet. Jag orkar inte med främling, jag orkar inte med jag, visa mig om det finns. Jag har tagit Daniel-boken igen, läser och gråtat samtidigt alltså. Tårarna rinner ner och somnat. Det var Daniels bok var på min bröst och somnat. Och sen jag sett det jättefin dröm. Du drömmer alltså. Det är fantastiskt. Och det är som jag hörde bara någonting att du får komma hos mig. Jag är med dig från den första tiden. Jag vet inte vad fortfarande var den första tiden. Jag längtar inte efter vad betyder på den tiden som jag har skapat han mig eller från den första gången som träffat mig. I så fall. Och nästa dag jag gick i skolan som vanligt. Mamman, maten var inte bra. Jag tänkte, därför jag åt ingenting. Nej. Hela dagen var hungrig. Och jag gick på undervisningen och lyssnat på vad de undervisade och Bibel och som vanligt. Och jag gick i köket när det blev slut allt undervisningen. Jag tänkte att jag ska ta någonting med i magen i så fall. Jag var inte hela vägen gå hem och var hungrig. Och sen en person kom hos mig och sagt till mig, bror, är det bestämt att du ska följa Jesus? Jag vet inte. Alltså, jag pratar med mig själv i mitt huvud. Jag vet inte. För jag sett det tydligen, den drömmen, på natten. Dagen innan. Vad ska jag göra? Så, eller, nej. Vi har nästa vecka, vi har dopfest på torsdag. Om du vill vara med, du är välkomna nästa vecka på onsdag. Du lämnar sitt uppgifter som vi kommer ringa dig, smsa dig vilket tid du ska komma, som vi undervisar för dig. Vad betyder du bara? Okej. Alltså, när jag var på väg hem, jag tänkte mina fot. Det var inte mina fot som hjälpte mig som alltså, går hem. Och det blir vingarna kommer ut. Alltså, jag var så glad, jag hade någon känsla. Alltså, när man, vad är det konstigt känslan alltså? Okej, jag gick hem, jag lagde mig och jag sa till min svensk syster jag hade förut och hon hjälpte mig som bor hos henne. Hon sa, jag sa till henne att du, jag ska bli dopa mig. Hon sa, bestämde du alltså, ska du bli troende verkligen? Jag sa, ja, jag ska bestämma för det var inte jag som kommit från Isminad hem. Jag hade en vinga som kommit flyga hela vägen. Det var en ny skapelse. Ja, ny skapelse. Fast den nya skapelse varit med jag kände när jag gick på dop. Ja. Men det hände alltså. Någonting när du tog beslutet. Exakt. Det är någonting som jag blev lite lugnare den kvällen. Eller den natten jag somnade bättre. Allt som jag var, det var inte jag själv alltså. Mm. Och kom den dagen, den undervisningsdagen och de berättade varför vi ska döpa sig, vad ska komma hända, vad ska vi göra. Den är en symbol egentligen, det är bara vanlig vatten. Det kommer jag med jättefina vitkläder och kommit in i vattnet.
jag bestämde, om jag går just nu i, ner i vattnet och jag kommer upp, jag blir en nytt person och blir nytt namn och nytt liv. Och därifrån mitt namn blivit Daniel. Ja. Och Daniel, varför jag valde Daniel, mitt namn? Jo, på grund av jag kände mig alltså exakt samma som Daniel. Mm. Han var en flykting, han var främling på ett helt nytt plats. Mm. Fast ändå, han tappade inte sin tro hos Gud. Nej. Och då jag önskar, och jag varje dag har min bön att Gud, släppa inte mig. Låt inte jag släppa dig. Nej. För Gud släpper inte oss. Nej. Det är vi släpper honom. Ja. Han står kvar och väntar. Oh, det är, han är en fantastisk far faktiskt, som älskar verkligen sina barn faktiskt. Ja. Du som är just nu, jag är här. Jag tror det var den punkt 3 eller 3:e kapitlet av mitt liv faktiskt. Ja. Wow. Det är ju alltså en jätteviktig del i din historia. Okej, nu tänker jag att vi går in på sista delen som du har valt att kalla glädje. Varför har du valt att kalla denna sista delen för glädje? Berätta, jo, Daniel. Jo, jag kallas glädje för att innan jag var som blind. Mm. Som det var ingen färg för mig, det finns ingen ljus. Alltså jag visste inte vad ljus. Du kunde inte säga till en person som är blind, som säger det är en sak. Äpple är råd. Mm. Och de fattar inte vad det betyder råd. Mm. Och helt plötsligt samma sak som Jesus bultat en blund människor som kan se just nu. Mm. Du vet, jag blir så glad som honom. Mm. Därför det här, den punkten blev glädje för mig. Mm. Fast fortfarande kände mig som främling. Mm. Och jag ska säga, två plats är just nu som jag känner inte främling. En, mitt hus, där som jag bodde i lägenheten. Mm. Och andra är en hus som är tak över som finns en kors i den som vi kallar kyrkan. Och jag är inte beroende av någon kyrkan. Jag kan gå alltså var någonstans, för jag vet att det är mitt pappas hus. Mm. Och jag är välkomna alltid här. Mm. Och därför jag kallas glädje. Jag sätter vad gjorde Gud. För förut jag var blind, jag sett inte vad Gud gjorde för mig. Nej. Gud gjorde för mig mitt i en plats som en precis talande kommit hos mig, knappat på min axel. Kom då, jag ska fixa för dig mat, broder. Mm. Han kallas inte med den afghansk kille. Han kallas inte med hunden. Han var från Iran. Ja. Han kallas inte med. Han kommit med kärleksfull mötet mig. Mm. Kom, broder. Jag ska hjälpa dig med allt. Mm. Även om jag har misstankte. Även om jag tänkte konstiga grejer. Även om jag sagt fulla ord i med mig själv. Mm. Och andra punkten som jag efter när jag blivit troende, jag sett det, Gud kommer möta dig genom en syndare. Mm. En person som var full. Ja. En person som var full. Han som gav dig ölen och lite pengar. Men jag önskar han kunde ge mig kram istället, för att jag just nu sen tänkte ålen är. Fast ändå Gud visar genom honom, även om han var full. Kanske han hade inte så mycket pengar själva. För när jag just nu är i Sverige, jag jobbar i DC. Mm. Jag bekänner sådana folk, stackars, de har inte så mycket självpengar. Mm. Fast ändå han öppnat sitt hjärta. Mm. Han sett att jag var främling och mina kompisar. Han gav till mig, han skänkat. Och den 10 euro som han gav till oss, jag tror det var kanske var en del av 10 av hans hade pengar på den månaden, kanske, jag vet inte. Mm. Och för andra, Gud visat mig vägen. Jag gick 2000, innan jag började bibelskolan, förresten jag glömde säga, jag var blivit aktiv med i kyrkan. Mm. Inte bara på grund av att jag skriver under en papper som jag ska visa till myndigheterna, för det är inte jag bryr mig. Mm. Jag jobbar typ nästan ett år manna. Någonting. Och detta är också i Smyrna kyrkan. Exakt. Mm. Jag skulle nämna det. Och detta är efter du är döpt. Exakt. Mm. Först jag börjat och bli färdig med skolan, som vilket som blivit inte som, för jag blivit papperslös. Just det. Jag hade en utvisning möte i Migrationsverket. Mm. De skulle kasta ut mig. Fast vet du vad hände? Gud sagt min pappa sagt till mig, kom hos mig istället. Mm. Om du kan inte gå i skolan, det gör inget. Om du kan inte göra så jag har för dig plan. Mm. Och då jag kommit i Smyrna kyrkan och jag börjat för första gången gör som socialarbets träning i Smyrna kyrkan i Manna. Just det. Och där som jag kunde ge en
bröd med glädje eller ge en matkassan. Mm. Jag vill inte säga mat och bröd jag gav till dem. Jag gav till dem Guds kärlek. Mm. Inte ens min kärlek. Nej. Det är Guds kärlek. Och sen... Guds kärlek genom dig. Och det sen jag började 2019. Förresten. Det är jag glömde mellan en punkt mellan de två punkterna som jag skulle nämna. För första gången jag var i DC socialarbete som ungdom. Jag var på den tiden ungdom och just nu är jag gammal och bla bla. Och jag kom för första gången 2018 i DC socialarbetet. Och efter detta jag bestämde att jag lärde mig mer om Jesus. Det räcker inte för mig att gå bara på gudstjänsterna och undervisningarna och jag valde ansöka Bibelskolan Väst. Wow. 2019 och 2020. Mm. Och jag gick där, jag lärde mig mer om honom, jag lärde mig fantastiska gåvor som jag har faktiskt. Jag hade, inte jag hade. Gud redan gav till mig den dom alltså. Och efter Bibelskolan jag kom till Dream Center Church. Blivit aktiv här istället. För jag tänkte att det här behöver mer hjälp. Och dessutom Gud pekat på mig att du Daniel, när du tänder en ljus, du lägger inte under bordet, du lägger på bordet, eller hur? Ja, du har en dröm. Vad är din dröm? Ja, starta en media här för Desa Church. Och då jag pratade med vår pastor Mats Peter. Och han sagt, det är en bra idé, kör vi på. Och då därifrån 2021 var det som vi startat Dream Center Church GBG YouTube-kanal. Som ni ser i den podcasten igenom den. Ja, just det. Och det är en fantastisk glädje, därför jag kallas glädje. För att du hade mött Jesus och gick bibelskolan och fick lära dig mer om honom. Men sen också att du fick följa din dröm. Och vara här på Dream Center. Exakt. Och egentligen, du nämnde de små, små grejer. Du missade den största grejen. Du frågade från mig varför du nämnde den fjärde kapiteln är glädje. Jo, jag har fått ett nytt liv. Nytt personlighet. Nytt framtid. Och det är här för mig. Jag längtar efter hela mitt liv. Ett nytt liv. Det kanske blir lite konstigt fast jag känner så alltså. Blir inte alls konstigt. Det är väl, jag tänker att du har försökt, du har sökt efter saker, platser, människor som ska fylla det här tomrummet i dig. Men så har det aldrig lyckats, men så får du träffa Jesus och så hittar du hem. Ja, det var det fjärde kapitlet i mitt liv faktiskt. Tack Daniel för att du har delat ditt vittnesbörd för oss. Tack så mycket. Ses nästa vecka. Hej då! Hej då!